Välkomna. Luleå hade vunnit 7 av de 8 senaste SM-gulden i basket, vilket inte imponerade på Norrköping som säkrade sitt första guld sedan 2013. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Norrköping Dolphins är svenska mästare i basket 2022. De tar det på hemmaplan, vinner matchserien med 3-1 matcher. Din analys, Nick? En av de största finalskrällarna i svensk baskets historia. Ingen trodde att Norrköping skulle ta det här. När Bria Gosley i 69-62, en av hennes 28 poäng ikväll, verkade det bli en femte och avgörande match i Luleå på fredag. Men Norrköping klarade av att vända ännu en gång i den dramatiska matchen. Kate Oliver var poängbäst i Norrköping med 25 och visade vägen. Kanten Oliver! Oliver sätter 3 poängare! Hon är tillbaka! Missade 2 raka treer! Sätter den igen! Norrköping lyftes av sina fans och drog ifrån i slutet av matchen och kunde vinna med 92-78 och ta klubbens tredje SM-guld på damsidan, det första sedan 2013. Och man firade stort efteråt.